God afton. I kväll tar vi i regionalen upp okulta och mystiska fenomen som i dagens samhälle får människomassorna i rörelse. I norra svenska Österbotten pågår en segsliten debatt om djävulens spel i musikens kulisser. Måste den bästsäljande lätta musiken, allt från heavy, black metal till eurodisco och reggae, verkligen marknadsföras med demoner, svartkonst och ruttnande gestalter på skumma kyrkogårdar? Eller håller djävulen faktiskt skivbolag, producenter och marknadsförare i sitt järngrepp? Varför lyssnar du på heavy musik? Det är för att det är bra musik i min stil. Sätt upp på AC/DC och Deep Purple. Är det satansdyrkan i den här musiken då? Nej, no, inte vet jag. Ja, de är ofta bra att spela gitarr och sådär. Så bra att spela. Utgångspunkten är ju förstås att jag har kommit till frälsning 1979. Och efter det så har jag upptäckt vad det rör sig om i våra liv. Att det är en kamp om varje människa mellan Gud och Satan. Och Satan har många olika kanaler genom vilka han verkar. Och en är då den här rockmusiken? En är rockmusiken. Det finns otaliga andra. Du upplever ju de ondas krafter, Satan, precis lika konkret som Gud har förstått. Vi behöver bara se oss runt i världen så upptäcker vi att det onda är verklighet och det onda har sin källa i djävulen. Vilken definition på Satan har du själv då? Som Bibeln säger så han skapade av Gud som en ren ljusets ängel men började synda i himlen och blev kastad ner därifrån. Han började tävla med Gud, alltså han började sätta sig upp emot Gud och förledde en tredjedel av änglarna till att följa honom. Och han hatar Gud efter detta och han hatar Guds skapelse människan. Vilken konkret form tar sig då det här sen i praktiska livet? Han försöker förblinda människorna för att han finns. Han försöker förleda dem till onda gärningar. Jag tror att många av de här rockmusikerna de har löpt linan ut vad gäller att ta tillvara vad som den här världen har att bjuda på i form av njutning. De har fått miljoner med dollars, de har fått bilar, de har fått flickor, de har fått allt vad de tänkas kan få i den här världen och ändå så är inte nöjda. De har börjat söka en övernaturlig dimension och sorgligt att säga så har de då valt den mörka sidan, många av dem, inte alla men många av dem. Nu förstår ju inte alla rockfans, de som diggar heavy, de förstår inte de här orden, de kan inte engelska tillräckligt bra. Är det ändå farligt att lyssna på sån här musik? Jag tror att det är farligt eftersom det kommer från källor som inte är från Gud utan från djävulen. Så då tror jag att det vatten som den här källan ger, så den kan ju inte vara bra oavsett på vilket språk den kommer. Han vet inte vad han snackar om han faktiskt. Han har kanske hört, någonstans har han hört att det finns en del hårdrockband som är, vad heter det? Satanister och sådär, men inte kan man ju som dra alla under samma kam. Det finns nog sådana som inte är det också. Ondskan, det är ju vad det människan gör den till. Det är människan som gör ondskan. Nu börjar Hästbacka 34 år gammal. Tror du att han har tappat kontakten med ungdomen? Ja, det verkar så. Ja, på basen av det du har läst? Ja. Du har aldrig träffat honom? Nej, jag har aldrig träffat honom. Skulle du vilja träffa honom? Det skulle vara intressant. No, jag föreställde mig att jag har ungefär samma sorts kontakter med ungdomar som vilken annan människa som helst. Förstås, när man har kommit i frälsning så har man förstås mycket kontakter med troende människor och ungdomar. Men att då finns det också andra. Har också icke-troende ungdomar tagit kontakt med dig? Vilken åsikt har du haft? Det är väldigt många icke-troende ungdomar som har tagit i kontakt. Jag har fått vara på väldigt många olika platser och berätta om de här sakerna. Visa skivor med omslag och det här. Och spela och informera. Och det har varit, i allmänhet så har de varit väldigt överraskade. För att det som ungdomar tror ju att när de har en affisch på väggen och de har sett några bilder och de har kanske läst någon artikel om någon
popgrupper, de vet om de här popgrupperna verkligen. Är det bara en sån här marknadsföringsgrej det här då, att de kör med såna här ganska tuffa skivomslag och har såna här videotapes där det kommer upp döda människor och gravarna? Ja, jag tror det, som att få effekter och sådär. Är det bara symboler? Ja, de kan säga. Varför har ni sådana? Jag vet inte. Det ser mäktigt ut. Är du rädd för att det ligger några faror i det här? Alltså, jag tror inte att det ligger några faror i det. Det skulle kunna vara vilken annan grupp som helst i sådana fall. Och minst det tror jag inte att det är något som sprider sig. Ingen som manipulerar musiken ju alltid, men så det är bara frågan om var realiteten går. Alltså, manipulerar man folk att dansa och marschera till exempel efter musiken, en annan sak. Men kommer man då fram med andevärlden och mystik och satan och allt möjligt sånt där, så då är det ju inte mer realistiskt. Och där finns då en liten möjlighet att dimensor som är känsliga, de som annars också kanske skulle bli sjuka och till och med svårt sjuka, att de går med på sånt där. Och det är ju farligt förstås om man då manipulerar ofta av konventionella skäl, att man får, det är någon som förtjänar, det är någon där bakom som har inga pengar på det. Så då kan det ju vara onödigt farligt. Man ska liksom inte ställa människor inför risker utan att kunna på något sätt ansvara för vad man gör. Vad finns det för möjligheter att medvetet manipulera, smyga in budskap, ska vi säga, som det nu påstås i, ska vi säga, musik, som människan eller mottagaren uppfattar indirekt? Knappast några alls. Jag menar att det som vi uppfattar musiken, det vet vi inte hur det går. Det är ju alltid det undermedvetna. Men att medvetet föra in något budskap, så det är nog mer eller mindre skoj, visköpelse och så vidare. Man kan ju sen påstå och få fram något slags sån där masshysteriskt eller epidemiskt tillstånd i en del av befolkningen. Men att i verkligheten så kan man nog inte göra. Kan det ha några risker för, ska vi säga, ungdomen om den skräms upp? Sist och slutligen ganska lite. Alltså det är en viss karaktär, det är en viss typ av människor som är känsliga för sånt här. Inte har de inte sig och så har de något annat.